Och jag är Anna Bertil, så jag jobbar som vd för Folkhälsan Utbildning och jobbar med yrkesutbildningsreformen också från Undervisnings- och kulturministeriets uppföljningsgrupp. Och jag är Petri Salo, jag är professor i vuxenpedagogik vid Åbo Akademi i Vasa, och det där, jag är delaktig i det här bästa kunnande-projektet och med och stöder tillsammans med yrkesakademin det här hela reformen. Mm. Vad går den här reformen ut på, Anna? Reformen är egentligen redan i kraft. Första så kom den i kraft, och man kan väl säga att det är mer eller mindre en beställning från arbetsmarknaden också, att förändra yrkesutbildningen. Så att det ska gå mer hand i hand. Man svarar mera på en efterfrågan, ska man väl säga, än tidigare. Sammanför både arbetsmarknad och utbildning. Mera hand i hand. Och det kommer väl att ställa en hel del nya utmaningar på lärarna och lärarnas sätt att förhålla sig till vad är kunnande och kompetenser. Och också tänka att man pratar mer om individuella stigar än tidigare. Att alla har en bakgrund och en kunskap som erkänns på nya sätt. Det är kanske också en av de största bitarna. Läraren i min föreställningsvärld kommer på något sätt liksom gå från den traditionella styrande lärarrollen till en mer en sån här vägledande, handledande roll. Arbeta tillsammans med arbetslivets representanter. Det här att liksom kunna följa med, kunna identifiera, kunna erkänna, bedöma kompetenser och kunnanden oberoende var de har liksom tidigare anammats och det där. Och göra det här tillsammans med arbetslivets representanter. Så det är i någon mening i mitt perspektiv den där utmaningen, den här reformen för lärarna och det där pedagogiska arbetet i klassrum och verkstäder. Mm. Det är den största reformen som har skett på yrkesutbildningen på 20 år. Och det är också en möjlighet för studerande att tänka lite nytt. Alltså att man kommer inte tomhänt när man kommer till skolan, utan man kan ha en kompetens i sig som kan erkännas. Man behöver inte gå igenom samma rör som alla. Och det tycker jag är en möjlighet för studerande också, att man kan avlägga snabbare sina studier och man kan ta den tid man behöver. Och ens bakgrund räknas på ett annat sätt. Och ens kompetens, egentligen kan man ju avlägga examen också utan att ha studier i bakgrunden. Det är den här kompetensinriktningen och den här kund- eller studerandeorienteringen som nu har varit de här två lärdorden i det hela. Du säger att det är en stor omfattande reform. Jag ser ändå att under många till och med årtionden har man ju förberett det här. Vi har haft någon gång i tiden praktikperioder, lärande i arbete, yrkesexamen och yrkesprov, examina, examenstillfällen. Det här tankesättet, det här pedagogiska tankesättet har nog också växt fram. Så att nu är det en stor organisatorisk reform. Jag menar att i många sammanhang har man det ändå redan förberett. Så är det definitivt. Men en liten ny typ av tänkande bakom också från både arbetsgivare, skolorna och också hur man når finansiering framåt. Och det går ju hand i hand med allt det här. Mer effektivitetstänkande, basfinansieringen ändrar totalt. Mm. Så att man är tvungen att tänka på ett nytt sätt ändå i sin roll som lärare och skola. Att hur får man finansiering framåt? Vad vill man med reformen också? Vad ska man prestera för att få finansiering? Hur ska man få finnas till? Alltså att man är inte statiska längre i sig vad gäller finansiering, utan det handlar mer om resultat än tidigare. Mm. Och det är ju en bra sak också, jag tycker det är en positiv sak. Att man tänker mer att vad utbildar man till? Får en studerande jobb efter studierna? Finns det liksom arbetsplatser överhuvudtaget för det här? Eller borde man ändra utbildningen och satsa på någonting annat? Så att man är tvungen att tänka mera på den här biten. Och det är en positiv sak, för vi vill ju utbilda till arbete. Att det ska finnas ett klart behov. Mm. Det där yrkesutbildningen öppnar upp sig mot arbetslivet. Klassrumsdörrarna, verkstadsdörrarna öppnas upp på ett flertal olika sätt. Mm. Lärarna blir delaktiga i de förändringar som finns på arbetsmarknaden, i arbetslivet. Och blir tvungen, det här med nätverkskompetens har lyfts upp många gånger här. Nätverkande liksom inom läroanstalterna och utanför läroanstalterna för att möjliggöra allt detta. Så jag ska använda två metaforer, man öppnar upp dörrarna och sen sätter man in en ny växel och det där går vidare på så sätt. När det gäller ett
mer prestationsinriktat tänk i yrkesutbildning och effektivitet, så betyder det förstås också att det skapar en ny typ av oro och frustration också här i början, innan man vet från ett lärarhåll och också studerandehåll att vad krävs egentligen och hur ser den individuella stigen ut, vad betyder effektivitetstänkande för mig personligen och vad betyder det för en lärarroll. Och sen har vi också den här frågan som har lyfts på både är också att hur gör de studerande som behöver mera tid, som inte kanske de mest effektiva utan måste ha tid för inlärning och kanske har specialbehov, specialundervisning. Vad händer med dem? Att finns det en risk att de också faller genom ett system som i slutändan skapar en större huvudbry för samhället? Eller finns det tillräckligt med stöd? Sådana här saker så måste man ändå också kunna lyfta på både i den här reformtiderna, att det finns en oro. Och det där, går vi över till den pedagogiska sidan, så det handlar om mera mångsidiga lärmiljöer. Man öppnar upp, man ska kunna liksom kombinera lärmiljöer på läroanstalter och skolor, man ska kunna digitalisera och sen göra allt det här på ett sådant sätt att just de här olika studerandegrupper, deras behov tas i beaktande. Men jag ser att här handlar det om för lärare att använda sina olika kompetenser och färdigheter inom läroanstalterna, vara i samverkan med arbetsplatsets representanter och liksom tillsammans skapa de här nya mångsidiga lärmiljöerna. Digitaliseringen, studera och forska det tillsammans och använda sig också studerande som bistånd i det hela. Så det blir ett sånt här, liksom, man kommer med olika behov, färdigheter, intressen, kombinerar dem också pedagogiskt. Så på så sätt menar jag att de där utmaningarna som du tar fasta på, att de kan hanteras. Det tror jag också. Och att man ska utnyttja den kunskap som finns internt och mellan andra samarbetspartner, skolor. Och sen också de studerande tidigt i jobbet och förklara vad det här går ut på, för nu kommer de från grundskolan, många av dem, inte på vuxensidan, inte, men på, för de som kommer från grundskolan så är det väldigt styrt. Då kommer man in i en helt ny värld där man mer eller mindre ska vara mer självständig, man ska kunna välja sina vägar. Och det är ett nytt sätt förstås att tänka för en 15-16-åring också, och här behöver lärarna, tror jag, stöda upp väldigt tydligt från början. Att det här är möjligheter och så här jobbar vi. Och lärarna tillsammans med arbetslivets, arbetsplatsernas representanter, för att de ska kunna kommunicera också de behov som finns ute i arbetsliven, som de här ungdomarna och också vuxna, de ska lära sig att hantera det. Men jag ser nog också att sammanför man dessa kompetenser gällande administration, organisation, gällande det pedagogiska, så det är det där att komma samman och samverka, beakta olika intressen och behov. Och lärarna förstås har en pedagogisk färdighet. De ska lita på den där färdigheten gällande handledning. Också tro på den där handledarrollen och våga ge sig in i den. Och sen kommunicera och diskutera det också tillsammans med arbetslivets representanter som har varit mer liksom, produktionsorienterade, resultatorienterade. Liksom, finna de goda sidorna, pedagogiska och de här effektivitetsperspektiven, föra dem samman. Och sen också i handledning av studerande komma ihåg att det finns den här klara stigen vidare till tredje stadiet också. Om man vill ha den och sikta på den. Att det finns valmöjligheter fortfarande precis som tidigare. Det handlar om vad den här studerande satsar på framåt. Och att kanske i tid att identifiera att den här studerande som satsar på det här yrket och den här stigen är den bästa. Där kommer den där liksom, man kan prata i termer av karriärvägledning, men man kan också prata i termer av vägledning under studierna, öppna upp för den studerande. Om inte man söker sig direkt ut i arbete, så andra nya studiemöjligheter. En den där styrande princip i den där reformen är kompetensinriktning. Hur förstår du kompetens? Kompetens skulle jag förstå rakt av som det jag bär med mig. Den kompetens jag har från tidigare erfarenheter, tidigare utbildningar, arbetserfarenhet. Men kanske också vad jag är, alltså att hur jag studerar. Hur jag beter mig helt enkelt. Men kunnande skulle jag kanske då lägga rakt av mera i att vad man presterar i utbildningen, alltså vad man kan för arbetsuppgifter, hur man beter sig på praktiken,
hur man avlägger uppgifter, att det, man visar sin kunskap, att man tar in kunskap, medan kompetensen ligger i den bakgrund jag bär med mig och vad jag är och vad jag kan i grunden. Sen ska jag visa mitt kunnande. Men det är alltså det är ganska knepiga begrepp, kompetens och kunnande. Det är utmanande begrepp och de används inte helt tydligt i olika sammanhangen. Men det sättet som du nu gestaltar, det är ett väldigt ändamålsenligt sätt att förhålla sig till det. Det är ett enkelt sätt. Inte nödvändigtvis enkelt, men det är ett sätt. Alltså så att kunnandet finns på arbetsmarknaden, på arbetsplatser. Det är vissa arbetsuppgifter som förutsätter kunskaper och färdigheter och insikter och så vidare. Mm. Det är liksom mot dem man sen ska det där erkänna och bedöma det där kunnande. Mm. Medan kompetenser är, precis som du beskriver, det finns hos människor, individer. Det finns också i grupper, men det handlar om dina erfarenheter, dina kunskaper, dina färdigheter, men också den självbild och självförståelse som du har. Man pratar också om att det är vissa liksom grundläggande antaganden, värderingar, utgående hur vi ser på oss. Och om vi tänker på studerande i olika sammanhang, ser de sig själv liksom som duktiga och kompetenta, så har de det självförtroendet. Och en annan aspekt som vi alltid betonar är det där förstås en sån här systematik och målinriktning. Man tar ansvar, man kommer i tid, man genomför sina uppgifter utgående från det som läraren eller en arbetsplatshandledare delar med sig. På vuxensidan, hur som helst, så vi har ju en stor vuxenutbildning. Och det är många som väljer att starta om i livet och rikta in sig på någonting nytt, eller så förstärker man den kunskap man redan har eller den kompetens man redan har via nya typer av utbildningar. Så att den biten som vad gäller reformsidan så är ju också väldigt viktig, alltså att man, det man kommer in med, så har man ganska mycket, som du sa, erfarenhet i bakgrunden. Att hur man presterar sen i studien och på arbetsmarknaden, så kan ha ett helt annat utgångsläge än för en 15-åring. Som vuxen så det där man bär med sig, och man har på olika sätt konkretiserat och systematiserat det där kompetenserna av olika slag. Ens självbild, självförståelse har prövats i sammanhang. Så jag ser som vuxen som en liksom resurs av annan kvalitet i de här sammanhangen. Precis på samma sätt som på arbetsplatser, det finns alltid olika generationer som tar olika ansvar för olika uppgifter. Yngre generationer har vissa kunskaper och färdigheter som de kan dela med sig, och de som har en lång yrkeserfarenhet, olika typer av fortbildning, kan ta andra typer av ansvar. Och lägger lite olika krav på en lärare om du då undervisar och handleder en 15-åring, eller om du gör det på vuxensidan. Mm. Det kan vara samma typ av utbildning, men det kräver en annan syn, alltså på hur du handleder, för att den vuxna bär med sig annat med och kan gå igenom utbildningen betydligt snabbare. Så det där kan man liksom dra en slutsats. Det handlar om en sån här ansvarsfördelning också. Var och en förstår att ta sina uppgifter och roller i den här helheten. Ja. Petra, en sån här stor förändring på yrkesutbildningssidan så inverkar ju också på lärarnas kompetenser och förväntningar på dem. Och det finns, som vi sa tidigare, också en viss oro och frustration. Att vad är mitt jobb idag och hur ska jag tackla de här nya förväntningarna? Hur ser du på den saken? Jag har försökt på något sätt sammanställa och sammanfatta de här förväntningarna på lärarna och lärarnas kompetenser. Och det blir en hel del nya utmaningar. Det allra första, det är en färdighet och orientering i att identifiera och erkänna tidigare kompetenser och tidigare kunnande. Och i den ingår det här att beakta studerandes erfarenhet och hur studerande förstår sig själv, vilken självbild de har. Det är en av de här första pedagogiska utmaningarna. Den andra, vi har berört det är färdighet att handleda och karriärvägleda. Man får också sen den uppgiften i lärarskapet. Tredje, utnyttja alla de möjligheter som digitaliseringen erbjuder.
Och där ser jag att läraren ska inte själv liksom individuellt jobba med det, utan där ska de också relatera och använda alla de liksom kompetenser som finns runt omkring det. Och det som sker i arbetslivet. Många gånger är digitalisering ute i organisationen för ett tag mycket snabbare. Man måste liksom hålla sig med i tiden. Sen skapa, vara beredda att agera i olika typer av nätverk. Det är den här nätverkskompetensen som har kommit väldigt tydligt i den här början av det här bästa kunnande-projektet också. Och nätverk tillsammans med arbetslivets representanter. Och det sista, utmanande, att agera kollektivt tillsammans i olika typer av mångprofessionella grupper. Det är kanske en utmaning som man inte så ofta pratar om, för att lärarna är väldigt också fokuserade på sitt ämne och sin undervisning, och med all rätt så är det så. Men nu är man också, förväntningarna på att man jobbar bredare så är så stora, och man är tvungen att göra det. Så det här är kanske en av de kompetenserna jag också ser som viktiga att lyfta, alltså att prata om. Att man måste vara mångprofessionell och man ska inte vara rädd, precis som du sa med digitaliseringen, att det finns andra som har hunnit längre att ta modell. Det är inte så att vi är en isolerad skola, utan vi är i samverkan med precis allting. Att plocka modeller och ta stöd av varann och utnyttja kunskap som finns hos andra skolor, arbetslivet, kollegorna. I någon mening kan man tänka den där, beskriva den här reformen också, att det där, den här förändringen och komplexiteten som kännetecknar arbetsmarknaden och arbetsmiljöer och arbetsplatser, den kommer in och påverkar det där utbildningar, yrkesutbildningen. Och det som har förts fram i samband med det här bästa kunnande, att man måste liksom vara beredd att tänka att det är en ny verksamhetskultur. Man måste liksom ge in sig i en sån här försökskultur. Man har inte liksom bestämda mål och tydliga liksom förväntningar, utan man måste tillsammans med andra vara beredda att pröva och testa, ta sig fram på olika sätt. Våga försöka. Och tillåta det att tänka att det finns ett färdiga svar på allt. Nej, det är just det den här nya verksamhetskulturen som ska växa fram. Nu finns det bara frågor och de där möjliga formuleringar till svar som ska hanteras genom alla de utmaningar som finns i den här reformen.